Detta är inte sanning. Jo, det är sant, men det gick fort, fast han slapp att lida. Här kunde du, min häst finns inte där, men han fanns ju med mörsen. Jag gav honom hans lilla äpple och hans små sockerbitar. Ja, han tyckte mycket om göttet, han tyckte om det, det vet jag. Hur gick detta till och var hände detta? Ja, det var en bit in på första långgatan, vet du, gick på ett par sekunder, bara pang, pang, så låg han där i gatan, vet du, jätteattack. Du körde honom för hårt. Det gjorde jag inte alls det. Du körde honom för hårt. Tänk att jag visste att du skulle säga det, att jag skulle få skulden. Du körde honom för hårt. Hur många gånger har jag inte predikat för dig att man kan inte köra en sån gammal häst så hårt som du gör. Undra på att hans lilla hjärta fick en kalops. Du pratar så mycket. Jag körde han inte för fort. Du vet, han håller alltid sitt eget tempo. Du vet det mycket väl. Det var inte mitt fel att han fick en hjärtattack. Nu är han borta.